Det så kallade ett-fordonet är en helt ny typ av virkesfordon. Den lastar 50% mer än en traditionell timmerbil. Fordonet har nu testats på allmänna vägar i Norrbottens kustland under nästan 2 år. Testerna visar att ett-fordonet på ett säkert sätt klarar av att transportera virke både på skogsbilvägar och på landsvägar. Under testperioden har fordonet kört virke till SCA:s industri Munksund utanför Piteå. Vi har kört 40 000 mil och transporterat 80 000 ton virke, så erfarenheterna är omfattande. Och hittills är de fantastiskt goda. Vi kan se att vi sänker bränsleförbrukningen med 20%. Det ger minskade koldioxidutsläpp med 20% och dessutom så har vi en kostnadssänkning med 20%. Så det här är en väsentlig förbättring av vår transporteffektivitet. Varje år transporteras över 70 miljoner kubikmeter virke längs våra svenska vägar. Långa avstånd mellan skogen och industrierna ställer stora krav på miljö- och kostnadseffektiva lösningar längs sträckor där järnvägen inte är något alternativ. I sådana områden är ett-fordonet tänkt att utföra direkttransporter till industri eller till järnvägsterminaler. 2 ett-fordon kan göra samma jobb som 3 traditionella virkesfordon. Skulle alla virkestransporter ske med ett fordon skulle var tredje timmerbil kunna tas bort. Det skulle innebära färre tunga fordon på vägarna, lägre koldioxidutsläpp och ökad konkurrenskraft. Färre fordon på vägarna skulle också öka säkerheten och framkomligheten för andra trafikanter. Men hur uppfattas ett fordonet i trafiken? Både Skogforsk och VTI studerar trafiksäkerheten. Skogforsk har studerat 700 omkörningar och intervjuat bilister och inga negativa reaktioner har noterats. Trafiksäkerheten studerar vi nu lite närmare och vi har då gett VTI, Statens väg- och transportforskningsinstitut, i uppdrag att titta på och detaljstudera ett antal omkörningar och jämföra då mellan den här bilen och det här fordonet och en traditionell timmerbil. Ja, man kan säga att de här fordonen de har väldigt bra manöverförmåga. De tar sig fram överallt, såväl skogsbilvägar som på lite större vägar. Och klarar också till exempel rondeller på ett bra sätt. Genom att fordonet går på fler axlar så kan vi inte märka någon större nämnvärd påverkan på vägslitaget, vilket är positivt. En traditionell timmerbil lastar 42 ton och är 24 meter lång. Ett-fordonet lastar 65 ton virke och är 30 meter lång. Fordonet har utvecklats av Volvo Lastvagnar, SSAB, Parator och övrig svensk fordonsindustri. I utvecklingsarbetet har man varit noga med att både framkomligheten och bromssträckan ska vara lika bra som på en traditionell virkesbil. Man har också varit mycket noga med att fordonet inte ska öka vägslitaget. Skogforsk leder ju ett projektet och har testat fordonet nu under nästan 2 års tid. Vi har fått mycket erfarenhet under resans gång. Och resultaten är så här långt är väldigt lovande. Så ur forskningsperspektiv så skulle vi nu då gärna gå vidare och göra tester i praktisk skala under olika förhållanden på olika platser i landet. Vi skulle nog vilja fördjupa underlaget innan vi beslutar om en större utvidgning. Självklart ska vi nu fullfölja det här försöket och fortsätta att studera till exempel effekterna på trafiksäkerhet som vi har beslutat om och ta de här lite djupare studierna kring. Vi behöver titta på vad det här kan innebära för andra branscher, andra typer av gods, om det påverkar gentemot andra trafikslag och till exempel infrastrukturen. Så vi vill fördjupa underlaget innan vi beslutar om en fortsättning.